ta bilen där, kom nu. Såg du att det var en som körde? Ja, jag såg det. Hur fan går det? Har du dragit i båken, Stefan? Du ska ju spela kort. Jag börjar fastna också. Jag går inte med det här. Jag växer. Det är väl kallt? Ge lite gas då, få in lite soppa. Ni får jävla stela. Kan du komma och hålla i? Du har ju för fan stöd på din motor. Ja men vad fan, du ska ju kunna, hur fan ska du kunna starta den ifall du får motorstopp i skogen? Hur fan ska du kunna starta den när du står i skogen? Ja, jag har ju ingen elstart som du har. Jag har ingen elstart. Men hon lyser ju. Inte vicka. De här är så jävla stela, de är nästan så stora för stora. Jag lutar ner hit. Tvåtaktare, det ska bara vara, du ska väl inte behöva hitta något dödläge, du bara kicka. Håll i då. Jag hade ju igång den i garaget. Ja, men nu är det svalt ute, då blir det mer svårstartat. Jag fick ju stå och kicka en bra stund när jag fick igång min ju. Nej, jag åker hem. Flytta på det här kicka en stund då. Nej. Jag ska väl för fan kicka gå min egen hoj.
klappa i korna. Jag skulle fan gå upp med det. Man skulle inte ha med en vattenflaska i. Du, sitter tändstiftskabeln på? För det är... Ja, det gör det. Tyckte det såg ut sedan naket ut på tändstiftet. Men när vi var på isen fick man ju stå och kicka ut av helvete tills han hoppade igång. Men det, alltså, det går inte att kicka med såna jävla skor. Men ta på dig den vanliga. Kicka med det. Vad är den då? Vad är det för fel på skorna då? Det är bara glid i. Det är helt jävla slut. Det är helt jävla fel i benen. Ja, det är ögat. Vad gör du? Du går ju under knävecket. Du behöver inte gasa. Du kan behöva gasa nu. Det är ingen pump axeln. Det där ska du absolut inte göra. Du känner ju när den släpper och när det blir lös. Det är ju som att det är helt jävla komplös, hur fan känns som. Nej. Du måste kicka när den är i högsta läge. Ja, det är inte så jävla lätt att hitta när det... Jag känner när den släpper. Ja, så. Det räcker.
Det är som att den inte får någon jävla gnista ju. Den var igång i garaget. Den startade på en gång. Men då har den stått i värme också. Ta ut stiftet då. Jag blåser rent nu. Oj, mycket tar fram det. Jag orkar inte med sånt här. Vi kan hämta verktygslådan. Ringnyckelgrejen. Då ska vi stifta och titta som på det. Nu ska vi bara titta på det. Jag har nyckel. Jag har nyckel. Sjutton är för lite. 19 är väl den största, jag vet inte fan om det. Jag vet inte. Eller så är det 21. Ja, 19 är det första som finns där. Ja, det är väl 21 tror jag. Har ni ingen skift nu? Nej, det ligger ingen här i. Jag drar hem i alla fall. Jag skiter i det. Ja, fan. Ja, det kan ju finnas i... Här. En polygrip finns. Fan.
Hur gick det? Vad halt det var. Det gick bra. Jag var nära på att köra in, men jag fick dra på en pannbit, ja, när du drog en kull. Det är en till som åker. Va? Det är en till som åker. Kör nu. Det är bara att stoppa. Det är bara att stoppa. Det är bara att stoppa.
Bara kicka igång och köra nu. Köp handskar från Jula, de här med hur sköna som helst. Kommer bli för varmt ju. Annars kör jag vanliga arbetshandskar i bilen. Här, jag har handskar. Jaha. Vad sa han för något förresten då? Han frågade om medlem, men det är vi inte. Men vad var det för att köra det här? Ja, nu måste han vara det. Jaha. Ja, då sa jag det, men det är ju mer folk i min mataffär än vad det är. Då måste man begränsa ut i skogen. Nej, det är för att begränsa skador om man inte åker in på akuten. Jaha. Det är därför. För att belasta vården då. Vi får se om den hoppar igång. Korta kick. Ja, det är det. Att man står liksom som jag där. Ja, det bara lurigt. Alltså, jag kan ju knappt böja på fot. Kör fram hojen lite längre då. Det är spåret som fan här är det. Va? Det är spåret som fan här är det ju. Ja, det är spåret så hårt. Ja. Det är hårt. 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 Det är hårt.
hur det känns i... Lika hårt på oss också. Det är bara vatten som är på. Vi kommer snart till ett gärde och sen blir det, när vi kommer in mer mot skogen så blir det mera, då är det inte så här jävla lerigt, tror jag. Nej, man får ju åka för fan nästan med stödhjul. Ja. Och sen med jävla glasögon håller på att immar igen så att man ser knappt. Ja, kör utan skitbrillor. Men jag har ingen briller. Har du fänger bak så. Ja, men alltså det blir ju ändå här. Ja. Nej, det var lite farligt. Det var inte så kul. Det var lite jävla fel. Fan, skulle det vara roligare att åka vid gärde med bilen? Nej. Men det var ju jord här för han bara, det är inte så blött. Jag vet inte, hela hojen ser ut som en jävla sak. Det ska ju vara sådär som på crossbanan, när det är bara grus. Ingen jävla jord och lera. Nej, men packad jord är det på sommaren här. Men, ja. Det har ju regnat i nyligen. Ja, har det väl? Men det snöade ju som regnat och snöat. Ja. För en och en halv vecka sedan. Det här är ju inte kul. Ja, det är någon fan dubbdäck som gäller här nu alltså. Det är synd att typ resten av banan är så här, att man kommer bort till skogen. Om det inte går att gärna, om vi skär över här så vi kommer bort där. Man åker ut till skogen. Klipper vi det här väl i början. Det går ju liksom runt om där och sen, ja, och sen kommer man ju förbi här sen. Den åker ju bort mellan träden där ut och det blir det hela vägen. Om vi gärna här, då kommer vi bort till skogen och kan jag avstickan. Man får ju egentligen inte gärna över för att det kan ju ligga så här fornfynd och sånt där i backen. Ja. Så att det är ju... Så då ska de ju för fan inte vara på det där. Nej, men de har ju har väl förmodligen... Vi åker över här, så kommer vi bort dit till början ganska fort. Men då, du åker över där? Ja, jag menar det. Så fan, bara 3 meter. Så kommer vi bort till skogen där. Han bara, vad fan, har ni varvat med er? Ja. Nej, men det går inte att åka det här. Det här är ju fan extremt. Det är inte kul. Fan, får man peta på? Jag ramlar. Jag liksom, det blir liksom ja, alltså det... packat med lera på däcken. Det blir som att åka med slicks. Ja, minst. Ja, framdäcket, det styr ju, alltså... Det går ju bara rakt fram. Eller så drar det åt sidan när man försöker svänga åt andra hållet. Och sen försöker man liksom hålla i sig så man inte alltså så man inte blir så här. Ja, då spänner man sig för mycket så blir det helt slut. Ja. Ja, det här var värre än Gröndals lera som brukar vara ute på leråken kan jag ju säga. Den är inte. Den är lösare och mer vatten bara. Ja, den är inte lika djup. Det här är ju för fan som åker på nyplöjt jävla gärde eller en åker. Det här går inte. Vi får vänster här. Jag får köra vänster. Det blir bra. Thank you.
hör du säger. Man tar det där kan man komma hör. Jaha. Ja, det är det så här? Ja, jag skulle svänga med hela fan, det var rakt på. Nu får vi vända igen, det var innan kurvan, inte in i skogen. Kom och hållt då. Jag bara stupar rör som jävla... Ja, jag ser det, det var isläppar. Ja. Och sen har fått släpp på kanten. Ja, det, jag stupar ju ungefär som köttbullar rakt ner med huvudet i backen. Ja, nu är det rinner soppa. Det är ju liksom... Ja, men det är fel, vi tog fel där, så vända. Det är rinner soppa som fanns liksom. Men det gör det när det vickar. Men vi vänder för det var längst till höger. Ja, men vi kommer väl ut i banan sen. Nej, men nu, det här är ju den där långa vägen. Nu åker vi den baklänges. Det är ingen bra. Vi vänder. Fan, jag slog i för fan smalben. Ja, jag kan tänka mig så. Jag slog i smalben och vad heter det på fotpinnen. Ja, det är inte för den. Men då har det dubblat att titta. Ja, och sen huvudet. Det var hårt som fan här någonstans, jag slog i huvudet. Ja, men du slog i huvudet rakt i backen ju. Ja. Nej, innan, du åkte ju in fel. Du åkte ju rakt in i skogen. Du skulle bara hålla höger i banan. Så hade vi kommit bort i början. Då kan man ta höger. Fan, mitt jävla ben, hur du vet. Ja, men fortsätt vi här så kommer vi ut på banan ju. Är du säker? Jag tror den här går in. Nej. Bara, annars kör bara svänga bara rakt igenom med träden. Det är slut på den och åker den här. Fan, kul om man hade brytit smalben här inne. Ja. I skogen. Starta och kör nu. Ja, men vet du jävla ont i benen jag har? Man ser ju här. Jag gasar ju på så spänner ju liksom. Sen kommer ju framhjulet precis här på kanten. Här. Ja, men du ser här precis här med däck. Det är ju spår här. Det är spåren från mitt framhjul. Man körde upp på kanten och så gled det bara. Jag gillar väldigt dålig kurvan, utan man nästan la ner hållen, det är skitfett. Mer sånt. Jag är för gammal till sådär. Jag är ju för fan äldre än dig så... Jag vet inte vart vi kommer om vi åker där. Ja, Micke, jag är ju för fan sjuk. Nej, det är du inte. Jag är sjukpensionär. Vad gör det? Vi kommer ju, det här är ju banan när man ser, det här är väl banan när man svänger höger för att komma in i skogspartiet och sen kommer man ut här. Förklara för dig 10 gånger.
åkt förbi det för länge sedan tror jag. Jag kommer inte ihåg vart fan det är. Vi kör bara. Det här man svänger höga. Ska dricka lite vatten.
Ja. Har du bensin? Ja, jag har full tank här. Inte när du är i bilen? Det är ingen dunk, men om vi kanske har. Ja, men bara nu har lite skvätt för du tömmer ur vattenflaskan. Jag ska sopa bort längst bort. Alltså. Jo, men jag tror vi ska ha. Vi får kolla om. Bort så långt bort så det går inte att rulla sig. Nej, nej. Ja, fy fan. Du Stefan, ja. Har du bensin i dunken i bilen? Den är blandad med olja. Jaha. Jag var ute här i vintern. Jag var arg efteråt. Soppatorsk. Den. Nej, kolla man. Vi kommer snart tillbaka. Den bensinen han har, den är oljeblandad med tvåtaktsolja är det ju. Men tanken är full. Det är slut på tanken. Alltså. Hur många varv har du kört då? Jag har kört nästan 9. Åh fy fan. Så kom jag där borta och bara. Jaha. Nej, så såg jag fan helt jävla. Åh fy fan. Så jag har ju precis. Och den räcker inte. Även om jag står på cykel så här så räcker det inte till. Nej. Det är ingen är det din buss som står här borta eller? Du har ingen soppa där då? Nej. Nej. Nej, det är bara bensin som är blandad med tvåtaktolja. Ja, jag har funderat på att köpa någon sådana flaskor som är utsäckning. Ja, alltså, jag kan bara fylla i den. Ja, det är ju om man kan. Alltså, bara upp. Här, det går ju bara öppna kranen och bara dra och sen bara fylla på. Det är ju bara att ta härifrån. Det är bara. Ja, jag köper. Jag får det. Micke, ta fram den där lilla halvliten flaskan. Kan jag dricka ur den? Så kan du fylla i den. Vänta. Nej, jag tar den här. Jag har så många till som här hemma. Thank you.
Ja. Han låg ju på fullt bredvid. Jag växlade på. Jag bara växlade upp. Men det är ju åka ifrån honom här på asfalten. Det var ju skitigt i alla fall. Ja.